Ja, nu ska vi ha en liten Q&A som det kallas för, en frågestund. Så att här sitter Björn och Einar redo. Ja. Ja. Vad du säger det, Björn? Ja, att du är sen. Ja. Björn är vattenkammare och det är en speciell dag. Ja, det är det faktiskt. Det är ju varje dag. Ja, vi har fått lite frågor på vad vi gör och inte gör och vad Björn och Einar gör. Och det är väl inte så mycket i och för sig, men... Nej. Så vi ska ha, heter det Q&A då? Ja. Och frågestund. Så ja, vi firar 1 år med Prinsolja. Så om ni prenumererar så kan ni vinna en VD40. Eller så kan ni vinna hudvårdsprodukter som min frus företag har, Nails Body. Så det kommer en länk under också. Som sagt, så prenumererar ni så är ni med i tävlingen, och ni som redan är prenumeranter är också med i tävlingen, klart. Så det blir 3 stycken som kan vinna. Så vi kör igång med frågan. Ja. Varför kallar ni VD40 för Prinsolja? Det är ett gammalt namn som har hängt med sedan mitten av 90-talet. Sen vad jag kommer ihåg, det är inte säkert exakt, men från oljekanna till sprayburkar. Så det blev bara en sån namn. Jag kan inte riktigt svara på varför, men från oljekanna till sprayolja så har det blivit Prinsolja. Så där har namnet, vad jag vet i alla fall. Ja, så ingen förklaring alltså? Nej. Ja, det är bra. Det är bra. Precis. Nu är ni ännu mer förvirrade. Varsågod. Vad har ni för huvudverksamhet? Vi håller på med renhållningsbilar och entreprenadmaskiner, som vi har gjort en himla massa år. Så att, det är väl inte mer med det, tror jag. Vi håller på med mest. Sen är vi där på gården lite. Huvudverksamheten är renhållningsbilar och entreprenadmaskiner. Kan du inte visa värmesystemet på fastigheten? Jo, vi gjorde en liten klipp om det, så det kommer här. Ja, vi har fått en fråga på vad vi har för värme, och vi har en Nibe Fighter 1115 heter den, som är ett antal år, som är kopplad till jordvärme som vi har grävt ut på åken. Jag vet inte, jag tror det var, jag kommer inte ihåg, men jag tror det var närmare 1000 meter om inte jag minns fel. Det kan vara lite fel, men jag tror det i alla fall. Och sen har vi solceller som kommer här. Är det mycket att skruva på en åkerman? Inte som det har varit i alla fall, men det har varit en del. Det är väl olika beroende på hur man sköter dem. Så länge de har olja och vatten så brukar det inte vara några problem. Det vet du som har varit med lite. Ja. Är det mycket att skruva? Inte direkt. Nej, nu regnar. Nej. Så länge man inte är så tjock så man blir fast där uppe. Ja, det är minst en gång. Ja, precis. Hämta en lång stege så ställer vi den där ut här istället. Eller ring Einar, för det kommer vara svårt att komma ner härifrån. Småplätten fast uppe på grävmaskinen. Ja, vi fick komma med stegen. Ja, det är bra. Bra Einar. Nej, så generellt sett är det nog inte mycket. De brukar starta och funkar väldigt bra. Så att, och det är, så länge det finns olja och vatten så... Ja, det är väl det. Diesel förutsätter att det finns, annars blir det inte så bra. Men olja och vatten är nog väldigt viktigt att det finns alltid, att man kollar det varje gång. Det brukar vi kolla innan man startar olja och vatten. Hur många hektar är gården på? 14 hektar är den på. Och det är väl ungefär 10 hektar skog och resten åker, tror jag. Sen är väl lite kanske träd överallt på den här, där träden ska vara. Något åt det hållet i alla fall. Vad har ni för maskiner i verkstaden? Ni har ju sett en del i de andra filmerna säkert. Vi filmade några maskiner så de kommer här. Ja, det var någon som undrade om vad det var för press. Jag vet knappt vad det är. Nike verkar den heta, 150-tonnare, tror jag. Klockan går till 150 ton, sen när den går dit, jag vet inte det. Jag har aldrig pressat så, behövt pressa så mycket. Det är en vanlig verkstadspress, så det är inte så mycket att säga om den, tror jag. Tror inte det. Nej. Förutom den så byggde jag en liten press här. Som lite special. Den stod på en bänk först, men det blev så trångt så att då hängde jag på den på pressen. Och här är ett underdyna och en kniv från kantpressen som jag har kapat av så att man kan köra lite platt igen och sånt där. Så det har funkat bra. Sen har vi utrustat den sen Björn kom in i bilden med en burkpress eftersom han dricker så mycket. Alkoholfri importöl. Precis.
Eftersom han dricker så mycket energidryck och sånt här skit så fick vi göra en liten burkpress. Så den så har man bara en luftspak som så. Så den har funkat bra. Vad säger du, Björn? Ja, speciellt på de pannfria burkarna. Så det har funkat väldigt bra. Ja, det är bra. Ja, så det är inte så mycket mer att säga om den, utan det har funkat bra med de tre grejerna. Så vi kör på. Ja. Ja, här har vi en bandsåg som vi har haft en massa år. En Thomas-såg som heter 220. Jag vet inte om det är att den kapar 220 balk eller något. Som den har funkat kanon. Vi hade en utan hydraulisk nedmatning och den tog man i för mycket på så det blev bara att den sågas snett. Så nu kan man ställa ett visst tryck som man har lärt sig så inte man sågar för hopp liksom, för då blir det bara snett. En nackdel med den här sågen förutom att den är bra, det är att ju mer man öppnar det här skruvstycket ju snedare går det ifrån, och det betyder att om du ska kapa en väldigt kort bit då det går inte att klämma fast den, det blir jättedumt. Man får hålla på och krångla med massa lösa bitar och grejer. Så ett önskan har nu varit att det här skruvstycket, eller vad vi ska kalla det för, hade gått att vrida upp. Men det är bara för att den ska klara 60 grader åt ett håll och 45 åt andra. Så det är därav som skruvstycket sitter så snett. Men en önskan hade varit att man kunde vrida upp det så att man kan kapa väldigt korta bitar. Och så finns det inget stöd på andra skruvstycket här. Så det blir svårt att kapa väldigt korta bitar. Det är nackdelen med den. Så ibland har vi funderat på att köpa en kallsåg som vi har haft förr. För där ligger det stöd precis på båda sidor. Man kan kapa väldigt korta bitar. Men nackdelen är att du inte kan gira så på dem direkt. Men det kan man göra i denna då. Så det är väl det med denna. Så det är väl inte så mycket. Den har varit kanon i alla fall. Här har vi en svarv som kunde väl varit i bättre ordning. Den har inte fått så mycket kärlek. Björn har inte skött sig. Men det är en Colchester Triumph 2000. Jag vet inte om jag uttalade det rätt. Men den har varit kanon, den svarven också. Den har vi haft också, jag vet inte, över 20 år tror jag säkert. Så den har funkat väldigt bra. Olja får man byta någon gång då och då, men kanske lite oftare än vad vi har gjort. Men så en kanonsvarv i alla fall för det lilla vi är. Ja, här har vi våran pelarbar. Den vänstra har vi aldrig fått ordning på. Den var trasig när vi köpte maskinen för, jag vet inte, den är säkert, vi har säkert haft den i 30 år, tror jag. Men den vänstra funkar inte. Och vi har inte lyckats få ordning på den, men åt andra sidan sätt så borrar vi inte så mycket, så det har räckt med den högra, så det har blivit så. Den har bara funkat, så att det är väl inte så mycket med den, tror jag. Jag vet inte ens vad det är. Solberga mekaniska. Eller vad säger du, Björn? Ja, och den är ju i Sverige. Ja, men den är rejäl. Funkat bra i alla fall, så sätt. Vi köpte till en liten kylning så att det går att, ja, så att man kan, det är som en liten pump med kylvatten i. Så det kan vara käckt när man kör med lite större borr och grejer. Så det är nog inte så mycket med denna, tror jag. Här har vi en liten kompressor. Ibland när vi inte vill köra med den stora kompressorn, för vi använder nästan bara luft till blåsa lite grann med. Vi har ju mest batterimaskiner. Förr hade man bara både borrmaskiner och mutterknackar för luft. Men det kändes som det är billigare att ladda ett batteri och det är enklare än att ha med en slang hela tiden. Så om det inte är något, för vi behöver någon jättestor eller massa luft, så använder vi den lilla kompressorn istället för att dra igång den stora. Det har funkat bra. Sen här så har vi våran slangpressavdelning som ni säkert har sett i andra filmer. Det är en slangkap, jag vet inte vad den heter, men den är viktig att vara kopplad på utsug, för det går inte att vara i verkstaden om man håller på och kapar slang utan att suga ut den röken, det luktar skit i det. Så, och sen slangpressen, den heter Tecmaflex någonting. Jag vet inte knappt vad det är för något, men den klarar kvartumslang och upp till 2 tum tror jag. Jag tror den klarar storleken under kvartum och nu den heter. Nu står det still, så tyvärr kommer jag inte på namnet. Men från lite under kvartum till 2 tum. Och den har också funkat jättebra. Så den har blivit rätt mycket slangar i. Ja, det är inte så mycket mer att säga om den. Eller har du något att tillägga, Björn? Inte direkt. Nej, vad bra. Och där står VD40 ihop med 556 konkurrenter. Ja, men det här är den bästa. Ja, fast 556 luktar godare. Det är de, va?
Eller det är väl olika. Smaken är ju lite som baken. Ja. Den är ju delad. Precis, eller tur det. Fast du brukar hamna emellan eller? Ja, här har vi en liten billyft från Pela tror jag den heter. Det är väl ingen dyrare lyft, men åt andra sidan så använder vi den väldigt sällan. Vi har satt fast den på en 25 mm plåt så vi kan flytta den, och så har vi gjort några lyftöglar som är där så att vi kan ta traversen med 4 kedjor och flytta den, eller om vi tar ut den, eller ja, beroende på om den är i vägen eller inte. Eller Björn kanske vill greja med sin bil ute någon dag. Så då kan han ta ut den och stå ute om det är fint väder. Eller vad har du att säga om det, Björn? Ja, väldigt behändigt att ha. Ja, precis. Och det är käckt faktiskt. Vi har aldrig haft det för vi har bara haft den där kanske i ett år ungefär. Och den har varit väldigt bra för det lilla vi använt den till. Öppnas upp som en ny värld. Den ligger under. Den lyfter 4 ton. Jag vet inte om jag är så sugen på att dra upp 4 ton i den, men det räcker nog med en bil när den känns det som. Med tanke på hur tjockt materialet är i de här pelartornen och allt det där. Men visst, den klarar väl ändå mer eftersom den ska vara godkänd och så misstänker jag. Så att det behöver inte vara några problem. Så länge vikten håller sig i mitten så att det blir någon övervikt för mycket åt något håll. Men för plåtmässigt skull så spelar det nog ingen roll om det är övervikt åt något håll, för den är jättestabil. Det känns som den sitter mycket bättre än i ett betonggolv. Eftersom vi har dragit fast det med riktiga, jag tror det var M24 bult som, ja, den lossar inte därifrån i alla fall. Jag kan tänka mig. Så dela det om den tror jag. Ja, här har vi en, jag vet inte, rikthyvel eller planhyvel. Jag är dålig på det faktiskt. Men SCM F3 verkar den heta. Jag vet inte riktigt vad det är, men den har vi använt en hel del också. Fast inte här uppe och vi brukar ju ta ner den, klart. Men, jag vet inte riktigt vad jag ska säga om den. Jag är dålig på den, men ibland så hylar vi till lite brädor och sånt i alla fall. Så den har funkat kanon. Det är en rejäl maskin. Så det är nog inte mycket mer att säga än vad jag vet i alla fall. Det är tur något igen. Nej, jag vet mindre än vad du gör så. Om den här. Ja, men den har funkat bra i alla fall. Ja, här har vi våran stora kompressor. En Alab LT500. Jag vet inte, kanske är på 500 liter då. Jag vet inte. 10 HP hästar kanske. Ja, 10 hästkrafter. 10 hästkrafter säger Björn. Ja. Så den har också funkat bra. Men som sagt, den går inte så mycket längre eftersom vi inte behöver så mycket luft. Det är väl om man målar då eller ska blåsa mycket eller måste ta den stora knacken emellanåt. Men vi har klarat oss bra med de elektriska. Nackdelen är väl att den står här inne i verkstaden så det låter ju en hel del. Så man startar den ovilligt. Men när man måste, då måste man. Annars får vi bygga in den någon gång. Hålla se. Så det är väl det om den. Ja, här är bara en liten översikt över verkstaden. Ungefär hur det ser ut. Men ni har alla sett det mesta i filmerna. Så att, det är väl inte så mycket med det. Så... Ja, jag tror inte jag har så mycket med att säga just nu. Utan vi får väl, är det något vi har missat och en del alla vi kanske inte tagit med. Vi måste ju ha något att visa någon annan gång också. Så att, fått veta lite mer i alla fall. Det kommer väl mer framöver. Ja, vi fick en fråga om kärran, vad det är för märke på den. Men den har inget märke för vi har byggt den själva. Jag byggde den för ett antal år sedan. När vi flyttade hit så var det bland det första. Så att den har gått en himla massa lass här. Så den har funkat väldigt bra. Det enda vi har gjort med den det är att korta dragstången för den var lite längre förut. Jag trodde att det var bra men det var det inte. Så den är bara kortad och det var en hängande läm förut men det var ju kass när man hade större stubbar eller större stenar. Det fastnade ju bara så byggde om den till en sån läm som ni ser på bild. Eller film. Eller film. Så den har också funkat bra sedan dess. Vi har ett speciellt verktyg. Eller speciellt och speciellt men vi har ett verktyg till bockmaskin så man kan bocka sådana här änder. Men det är väldigt käckt att slippa man svetsa förstärkningar utan det är bara som en yttre ram och sen ja. Så det blir väldigt starkt och bra. Som ni ser så har den gått en del lass. Jag har fått göra om kolven till stickan eller den som fäller ut så jag har bytt kolv. Det fanns ingen, den läckte som ett såll. Den var all förstörd den andra kolven. Så men det funkar det också. Sen finns det en gripklo till den som man kan koppla i om man vill.
Så den har varit check, så förhoppningsvis så kommer den under tak snart. Det skulle gjorts för länge sedan, men när vi väl får på taket på containrarna så ska den nog få komma under tak sen. Vad har du att säga om det, Björn? För det är lite synd att den står utomhus. Ja, det är jättesynd. Det är inte så mycket mer att säga om den heller. Den har funkat väldigt bra i alla fall. Ja, här uppe har vi lite gym. Här står Björn och håller på. Vad det var, Björn? Ja, det är lite maskiner och lite grejer som vi har. Men vi har stängt det. Sen corona kom in i bilden så stängde vi det. Så det ska bli lite annat här uppe. Så vi behöver ha lokalerna till lite annat. Så en del av de här maskinerna kommer hamna i vårt uterum som vi håller på och bygger. Så, men, så här så ser det ut i alla fall. Vad har du säger nu, Björn? Ja. Det är ett väldigt bra. Bästa i hela Bjärke. Ja. Men det är gött för då slipper du städa uppe sen. Det blir skönt, va? Ja. Ja, bra. Vi har inte tagit med alla maskinerna som ni såg i filmen, men det kommer väl någon mer Q&A någon gång, så att kanske man kan visa resten då. Vi får se. Är Claes chef och Björn och Einar anställda? Ja, är ni det? Jag hoppas jag. Jag trodde att det är jag och chefen, men... Ja. Jag läste inte vad jag signerar, men jag hoppas inte jag... Jag är chef över de här 2 ohängda. Men de har snart mörat till sig, så Ja. det är bara de 2 som tur är. Det räcker att ta hand om dem. Eller hur, Björn? Ja, och jag får ta hand om er 2. Ja, Ja, precis. Einar slipper ta hand om någon. Ja, det blir bra som... Och nu när ni är anställda, vad är din roll, Einar? Ja, jag är med det kniper. Jag svetsar, hamrar, skruvar och tänker då och då. Sätter på muttrar på skruvar? Ja, sätter på muttrar på skruvar. Och vi misstänker att Björn också gör någonting då och då. Det flyttas på stegar lite då och då. Vi märker att saxlyften står inte riktigt där den brukar vara. Vi tror det är han som gör det, men vi har inte fått några bevis på att han gör något än, men så småningom. Han brukar komma fram när jobbet är gjort. Ja. Ja, vad säger du om det, Björn? Och för att jag håller på att ställa efter er 2 grisar. Så det är därför ni kanske inte ser mig under själva arbetet. Han kommer bara på att klappa sig själv på axeln. Ja, jag städar. Ja, vad är din roll? Vad är din roll, Björn, som anställd? Det är då att städa i verkstaden. Ja. Då är jag och klipper gräs på sommaren. Ja. Då skottar snö på vintern. Och så... och sen är det lite allt möjligt i städning, gräsklippning, snöplogning och så verktygslagning till Claes och Einar och lite sånt. Ja, det är tur det. Ja, men det behövs det med. Eller vad säger du? Ja, vi ska vara diplomatiska, så ja, absolut. Ja. Jo, vi tänkte ha en liten tävling då här på kanalen också för de som är prenumeranter. Så att man kan vinna antingen en VD40 eller hudvårdsprodukter från Nails Body & Beauty som är Claes frus företag. Och det är alltså bara att prenumerera på kanalen. Klicka på den röda knappen så är ni med i tävlingen. Ja, det kommer vara 3 stycken som vinner och då får man välja mellan antingen om man vill ha en VD40 till sig själv eller lite hudvårdsprodukter till frugan så att hon står ut med att ni sitter och kollar på Prinssaga på fredagar. Ja, bra. Ja. Bra. Jag går igång. Ja, det är bra. Vi ska ta ett spel sen, det är det som låter, så att vi ska se vem som är bäst utav Björn och Einar. Men först ska de få ta hockeyspel så att ni får se vem som är bäst här. 1 av 3. Så vi kör på med det då. Ja. Ja, här kommer Björn med hockeyspelet. Så nu ska vi se vem som är bäst. Så Einar är de gula, jag är den vita. Ja, jag är i Finland. Ja. Ja, vi kör bäst av 3. Ja, då kör vi. Det här var länge sedan. Ja.
Det var det. Jag har ju sagt så länge. Ja, precis. Jäklar. Tänk er riktigt prestige står det här nu. Den som är bäst av er två. Det var större mål eller? Eller köra utan mål kanske? Ja, det är mycket möjligt. Det brukar vi göra som handikappade ju som att den som bäst har man pinne till målet. Vi sa bäst av en av tre, men... Vi köpte två eller något rätt eller något sånt. Ja. Vi... Bäst av två. Ja, bara bäst av två, precis. Ja, inte först till två. Ja, först till två. Så... Hur går det igen? Oj, du är seriösare än vad jag trodde, Björn. Ja. Kan du då se seriös på jobbet nu? Precis. Oj! Hoppa, vet du. Ja. Hoppa. Ställ. Ja, då är det 1-0. Ja, 1-0. Det var först till två då, för 3 år för lång tid. Ja. Den är för dåliga. Ja. Ja, är ni beredda? Ja. Ja, det var det klart. 2-0 där. Vi kan köra till 10 där. Det tar så lång tid. Nej, precis. Hur känns det ibland? Finland suger. Ja, då jobbar du helg denna veckan. Ja. Du var ju vinna så skulle jag jobba helg. Ja, precis. Även julafton. Är Eina bäst då? Nej. Nähä. Okej. Det är Sverige som är bäst. Ja, vi fick en fråga. Vad är spriten? Och som ni ser här i baren så är den slut. De här två ohängda, de har varit lediga. Ja, jag är ju nykterist. Alltså, då är det du då? Vi skulle ju ta bäst av 3 på hockeyspelet, men det tar för lång tid. Så att de får en avgörande på denna då. Men det blir ju redan kört. För bäst av 3, då är det redan vunnit 2 gånger innan. Ja, det här kan jag köra vinna allt oavsett. Vi kör bara. Ja, ni får köra en gång här och så får vi se om du återigen är bäst Einar eller om du blir. Ja. Om Einar får jobba helg eller inte. Precis. Så vi kör på känseltest. Du ska hålla din tumme där på. Och så trycker du för fort innan den slår till. Då blir det sämre för dig. Är du med? Och du ser, det är bäst av 5. Ju fortare du trycker, ju bättre upp kommer du här. Så om du är skitdålig och kommer där, då ser du ut som en krockad bil där. Och du har ju krockat några gånger så att... Och då några gånger. Ja, precis. Ja, men vi kör. Du får börja då, Einar. Ja. Jag blir så rädd. Känn ingen press. Bra. Börjar samma. Oj. Det första var jag inte riktigt beredd på. Då kom du där då. Lite krockad bil. Lite krockad bil. Ja, nu är det din tur, Björn. Är du med? Ja. Jag fick samma som jag fick sista gången. Ja. Det är bra, Björn. Det är riktigt bra faktiskt. Som tur är kan jag klippa i filmen så att det kommer med. Jag tror 137 tror jag var bäst. Ja, det var bra. Det var riktigt bra faktiskt. 0694. Ja, det är jäkligt bra. Så över här. Men du kunde inte rädda puckarna, det är ju fantastiskt. Som ni ser här då så kom han på över så då är bilen hel här. Ja, och ändå Björn den enda som inte har en hel bil. Ja, han är den som har krockat. Så ju värre, sämre man är här. Så här någonstans är väl Björn då på när han har druckit upp här bara. Ja, det är verkligheten. Ja, men då är det lika då kan vi säga. Då vann du hockeyspelet och han vann den. För då får båda jobba helg. Ja, precis. Ja, precis. Medan jag är ledig. Ja, men det blir perfekt.
Ja, nu får jag bjöna in och basta så att... jävlar, här var det varmt. Så... ni får ha det. Jag tror inte det är värt att ni följer med på och ser på när de bastar. Eller vad säger du, Björn? Nej, för det är nog inte roligt att se på 2 fula nakna män. Nej, precis. Ja, som sagt, det här var en liten Q&A eller frågestund. Det blev inte så mycket så att ni får ta det som det är. Det var vår första gång så att ja, vi har nog inte så mycket mer att visa just nu. Vi ska ju ha någonting att visa i framtiden också så att, eller vad säger du, Björn? Ja. Ja. Som sagt, det är bara att trycka på den röda knappen så är ni med i den här tävlingen som vi har pratat om. Så antagligen kan ni välja det här hudvårdsproduktet till er fru. Så att ni får kolla på oss. Eller så väljer ni den här fina grejen till er själva. Perfekt. Ja, men tack för att ni har tittat så får ni ha det. Ja, ha det. Ha det. Hej. Hej.